Hej! Idag är det exakt 2 veckor tills jag och Dave åker till Finland för hela jävla sommaren. Vi är så... att säga att vi är ivriga eller att vi ser fram emot det är the understatement of the year. För att vi är så jävla taggade. Can't wait. Och en av er föreslog att jag skulle göra en så kallad bucket list för sommaren. Alltså en lista på saker som jag skulle vilja göra före sommaren är slut. Och jag tyckte det var en helt superrolig idé. Så jag har nu gjort en sån här lista och jag tänkte berätta för er idag vad som finns på listan. Jag kommer säkert att lägga till några saker längs med sommaren, who knows, om jag hittar på någonting annat roligt. Och alla de här sakerna är sånt som jag då alltså kommer att filma, vlogga och som ni kommer att förhoppningsvis se under sommaren. Okej, så här ser alltså min bucket list för tillfället ut. För det första, jag vill lära mig att åka båt. Är det åka båt eller köra båt? Åka båt, köra båt. Jag vill lära mig vad det är man säger när man står bakom ratten på en båt. Och jag vill också kunna göra det. Ni förstår vad jag menar. Min familj äger en båt och Dave vet hur man kör den. Åker den, kör, det är definitivt kör. Dave vet hur man kör den, men jag vet inte. Men jag har bestämt mig för att jag måste veta hur man kör en båt. För tänk om någonting skulle hända. Och bilen är inte där och vi skulle måste åka någonstans. Och man blir glassugen, you know, these things happen. Så då måste man ju veta hur man kör den där jäkla båten. Så det är första saken på min bucket list. Jag har ett par stycken reserelaterade saker på min bucket list, så jag kan ta dem alla nu på en gång. Det första är att åka till Saaremaa, som är en ö utanför Estland. Vi kommer att åka till Estland med Dave nu om, ja, lite på 2 veckor. Så jag hoppas verkligen att vi ska kunna köra ner och ut till Saaremaa, för det ser så ljuvligt ut. Jag har alltid velat åka dit, så det är en till sak. Sen ska jag också vilja ta tåget upp till Jakobstad, som är i Österbotten. Och jag brukar åka upp dit när jag var liten, så det skulle vara härligt att kunna åka dit igen i sommar. Sen en annan reserelaterad grej som jag skulle absolut vilja göra, som jag också redan har nämnt i en video, är att pila ner från Stockholm till Köpenhamn. Och jag har aldrig varit i Köpenhamn, vilket jag tycker är ganska skamfullt faktiskt. Så nu skulle vara den perfekta möjligheten. Men det här allt beror lite på våra finansiella situationer, tror jag. För det är en ganska stor grej att köra ner dit och bo på hotell flera dagar och bla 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 bla. Så vi får lite se. Men man kan alltid hoppas. Nästa grejen på bucketlisten kanske inte låter så hemskt intressant, men det är att simma i en sjö. För vi har vår sommarstuga vid havet, vilket gör att man ju inte riktigt tar bilen ner till en sjö. Någonsin. Och jag bara tycker att det är någonting speciellt med att simma i en sjö. Det är inte samma sak som att simma i havet. Så jag skulle vilja ta Dave till en sjö. För han har ju heller aldrig simmat i en sjö. I alla fall inte i Finland. Och vi vet ju alla finländare att det är väldigt speciellt att simma i en finsk sjö. Finns ingenting som det. Och en annan grej är, okej, det här kommer kanske inte att hända. Men go with it. Jag vill vara ett helt dygn utan elektronik. 24 timmar utan elektronik. Inte utan elektricitet. För att jag menar, hallå, vad är det grått men? Jag vill bara vara 24 timmar utan att behöva fundera vad som händer på min telefon, vad för kommentarer som har kommit upp på YouTube, vem som har likat min Instagram-bild. Jag vill bara koppla bort. Och det låter ju galet att säga att det skulle vara liksom en stor grej, men hur ofta gör du det? Hur ofta har du själv varit 24 timmar utan elektronik, utan din telefon, utan din dator, utan TV? TV räknas väl som elektronik. Jag tror att det skulle vara helt amazing. Så det vill jag definitivt göra. Jag vill definitivt försöka göra det. En annan sak på listan som också är så här sommarställe-relaterat är att jag vill se en soluppgång. Det är så många år sedan och oftast så brukar det vara så där relaterat till att man har inte gått och sova och är ännu vaken slash full. Men jag skulle vilja liksom uppleva det ordentligt och bara liksom... Jag känner bara att det skulle vara dags att se en soluppgång igen. Nykter. Sen har vi en sak som är egentligen lite mer som en to-do och inte en bucket list. Men jag vill ändå sätta på min bucket list för att... Okej. Okay. Jag säger vad det är och sen kan jag förklara. Den näst sista saken på min bucket list, det är att jag och Dave skulle hitta den perfekta festplatsen för vårt bröllop. Så ni förstår varför det är lite som en to-do. Men den där bucket list-delen i det är att det ska faktiskt vara rätt ställe. Inte bara att hitta något ställe, men att det ska kännas rätt. Vi ska gå dit och vara sådär, yes, det här är det ställe.
Den sista saken för tillfället på min bucket list är att hyra citybikes i Helsingfors och cykla runt med Dave. För jag älskar att cykla, jag älskar Helsingfors, jag älskar sommar Helsingfors. Och det ska bara vara den perfekta sommardagen. Så det var det, så ser min bucket lista ut nu för tillfället för sommaren 2017. Åh, jag ser så fram emot det här, det kommer bli jätteroligt att försöka göra alla de här sakerna och också vlogga och visa till er när, om, hur jag får alla de här sakerna gjort. Jätterolig idé, tusen tack till dig som föreslår den och tack till er alla hörni som tittar på den här videon. Och ni vet att om ni vill följa mig på Instagram eller Snapchat eller Twitter så hittar ni alla mina användarnamn här nere och så hittar ni min senaste video här. Och det var allt. Tack, vi ses snart igen. Hejdå!